känns det där. Nu har vi faktiskt nått slutet på kvällen. Jag ljuger inte faktiskt. Vi har en låt kvar att spela. Alltså det är en platta kvar att täcka. Derelict Hurts! Nej. Frodo Winter! Är det den som är skivan? Jo, det är det. Vi hoppas att ni har haft trevligt kul. Det här bandet erbjuder så mycket visuellt godis. Vi inga fotomodeller direkt. Står helt still i princip hela giget. Och inga fotomodeller direkt. Vi har inga bomber och sånt där, men det är faktiskt jävligt coolt att vi spelar för fulla hus överallt ändå. Och särskilt här hemma, vi kommer ju från Stockholm som ni kanske vet. Förorten. Och vi har jobbat mycket, försökt att det ska hända någonting här. Och vad mig anbelangar, nu kommer folk bli sura på mig. Men så länge det går hem i Stockholm så är jag nöjd. Fuck Gävle. Vi ska fortsätta med eller avsluta med den här låten från Watershed-skivan som var sist. Den hoppas ni tycker om den här. Den börjar med en liten folkmelodi som jag snodde från första Emil-skivan. Han hoppar över fält. Börjar så här.